Ska vi äta det där? Det där är det bland det godaste som finns. Det kallas lax. Godaste och dyraste fisken. Den finaste fisken man kan äta. Yes. Vad är detta för något? Juice. Smaka. Okej. Speciell juice. Ja, Ja, vegetarisk juice. En till för Lasse, vad gött. Då är det så över det. Fantastiskt. Håll en skål. Håll en skål för den här. Ja, men jag har tänkt. Så, det här var mer risk att det här. Jag tänker vi små eller stora klumpar. Om jag tar dem. Tänker vi små eller stora klumpar. Men jag har inte ens smakat på den. Vad gör jag då? Ja, skål då. Nu, du måste ha skor. Lugnt. Vad säger man, Julia? Är det konstigt? Okej. Vad är detta för något? Rödbetor. Vad ska vi... Ska vi röra vad detta? Nej, det är bara att göra ingenting egentligen. Det var titta lite. Ja, det är det. Sen har fisken Ja, det är lugnt. Vet du, jag tror det är svänten, så det är bara att göra ingenting. Nej. Och så till och med... Vad ska ni göra då? Ja, det var jag med. Samtidigt. Tänkte jag. Vad har du två barbar tror? Den ena är hemma, den andra har jag när jag ska till jobbet och leker lite med. Vänta, jag får se om jag inte det. Ja. Jag måste se den här. Men aj! Det var till som att det kokar över. Alltså fisken är nog lugnt alltså. Det var det. Ja, ja. Precis som att det bubblar över. Mm. Ja, precis. Vad ska ni? Visst var det inte balkongen att ha en liten smoke? Hej Darius. Va? Den är cute, men... Nej. Jo. Jag vill inte vara här på YouTube. Nej, men det är det nog. Tyvärr. Jag får sjunga. Seglat och hälsa på. Jag är så het, så het. Jag satt sen dalen. Hela världen kan se detta nu. Finns det?